Hello there. Hello there. Det är väl ingen fel med det? Nej. Jag har inte sagt något. Nej. Nej, men jag tror att jag tycker det är fascinerande att få vara backstage på modevisning. Du har sett alltså Linda Evangelista de här i princip helt utan kläder? Mm. Wow. Wow. Kort bara innan reklamen, jag måste fråga en grej. Du och Jonas, ni har lite så här inbördes tävling, Jonas Bergen alltså, Ace of Base. Ni har lite inbördes tävling om prylar har jag förstått. Har vi det? Jo, jag vet att du köpte en jättestor båt, en som heter cigarett. Mm. Och sen köpte han en ännu större båt. Dock en cigarett. Nej, men en ännu större och mycket dyrare. Så avslutningsvis, hur ska du kontra nu? Behöver inte kontra, jag är väldigt nöjd med den båten jag har faktiskt. Men du ska köpa nya motorer? Mm, hur vet du det? Jag vet det. Det är mitt jobb att veta saker. Okej. Okay. Ja, det ska jag göra däremot. Och hur mycket just för de motorerna kostar? Det kan jag hålla hemligt. Det kanske var en gratis, det vet man aldrig. Ja, eller så kostar de 1 miljon. Det är dags för reklam! Kärlock Holmes, det är dags för reklam. Efter reklamen ska vi prata om Ulfs nya krog. Vi ska träffa Claes Malmberg, vi ska träffa Bob & Dales och Sonic Dream Collective. Stanna kvar!